Det har tisslats, det har tasslats. Men nu är det bekräftat, de är ihop. Ja, Ida och Sebastian från Bachelor är ett par. Stort grattis, stort grattis. Och så har det konservativa blocket presenterat sin budget. Och det är fint att se att även de har gått ut offentligt med sin kärlek. Jag säger välkomna hit, Ebba Busch, Kristdemokraterna, Jimmy Åkesson, Sverigedemokraterna och Elisabeth Svantesson, Moderaterna. Så gulliga. Men var det inte någon som saknades? Var det Nyamko? Var hon där? Nej. Åh nej, säg att inte det här är som när Ginger Spice lämnade Spice Girls. Thanks for coming along. It's really nice to see you all, but are we not missing somebody? We are. Unfortunately, Jerry's not very well tonight, so get well soon, Jerry. Get well soon, Nyamko. Black pepper spice. Nej. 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 Nyamko är inte sjuk. Nyamko är inte sjuk. Det är hennes parti som har gått in i någon sorts palliativ fas. Men på riktigt, varför är Liberalerna inte med på det här budgetförslaget? Vi hade väldigt bra konstruktiva samtal och jag tycker att reservationen är bra i stora delar. Men till slut följde på när de tre ville sänka skatt på bränslet. För jag menar att klimatomställningen måste gå snabbare. Ja, där drog hon ett rött streck. Hon kan inte se sina barn i ögonen om folk på landet också får råd att åka till jobbet. Hon ratar vänster, hon ratar höger. Hon är ensam i den smala mitten. Faktum är att hon bara verkar ha en enda kompis kvar. Häromdagen så var det en lastbilschaufför som vevar ner rutan och ropade åt mig. Bra att du hjälper Liberalerna, eller bra att du hjälper Sabon, eller vad han sa. Eller om det kanske var för att han får flytta på det äckliga kubbe. Ja, nej, jag vet inte. Old Spice. Men Liberalerna är så självdestruktiva. De är så självdestruktiva att så fort någon visar dem lite kärlek så måste de skada den personen. I detta fall då genom att höja bensinskatten för den här påhittade lastbilschauffören. Men Nyamko säger att det handlar om bensinskatten. Men det riktiga skälet är att Black Pepper Spice inte vill synas tillsammans med White Pepper Spice. White Pepper! Aha, det är bra musik. Gåshud, gåshud. Nyamko har sagt att hon kan förhandla med alla, ja, alltså det vill säga Jimmy. Men det handlar ju om tajmingen, för just idag inleds Liberalernas landsmöte i Linköping. Och där är ju då frågan om SD-samarbete fortfarande ett öppet sår. Så hon vill ju komma dit och tvätta såret med all solsprit, inte med det där vattnet från toaborsthållaren. Nu är landsmötet igång och se på fan om inte det verkar lite rörigt. Utan våra mandat, ingen liberal borgerlig regering. Applåder på fel plats, men landsmötet ska ge tydligt besked, vill jag säga. Såklart, såklart. Som vanligt är hon stenhård och dömande mot dem som visar henne den minsta lilla kärlek. Detta velande, inte ens liberaler röstar på Liberalerna längre. Så er enda chans att hålla kvar i riksdagen är stödröster. Och stödröster kan man bara få om man tillhör ett block. Så välj ett fucking block! Och hörni, dumpa er partiledare. Ta någon som kan ena folk på riktigt istället. Ta han No Pfizer Spice. It's true, we make a better deal. It's true.